Välkomna återigen matteelever på vår skola. Det är väldigt kul att det är just ni som har kommit hit. Och vi ska titta på en divisionsuppgift igen här idag. Och den divisionsuppgiften ser ut så här. 1794 delat med 6. Som vi ska göra dels som kort division och dels även som stol eller algoritm då. Vi tar och tittar på den så här och ser efter då att vi har, om vi ska försöka avgöra ungefär hur stort det här är, så är detta ungefär 1800, och delar vi 1800 i 6 bitar så är det 300. Alltså borde detta vara nästan 300 i alla fall, fast något lite mindre. Och vi undersöker på gammalt vanligtvis 6 i 1 går inte, vi behöver inte sätta ut den nollan, utan vi kan ta 6 i 17 direkt och se att det går 2 gånger. 2 gånger 6 är då 12, och mellan 12 och 17 så skiljer det 5. Och den 5:an för jag vidare här. Ser att jag har 59. Och 6 går i 59 nästan 10 gånger, men ändå inte riktigt utan 9 gånger. Och vi kan se att 9 gånger 6 är 54. Innebär att det skiljer 5 en gång till. Och till slut ser vi att 6 då går i 54 också 9 gånger. Och vi sa att det borde bli nästan 300, och det låter väl väldigt bra. 299 känns ju bra då. Ska vi då titta på algoritmen, så skulle den kunna se ut så här. Vi skriver dem i den ordning vi säger här. Vi har 1794. Och vi har 6:an här. Täljaren så och nämnaren så. Vi vet vad det ska bli, men nu ska vi se det på ett annat vis. Kanske kan vara till hjälp för någon. Att 6 inte går i 1, det genererar en nolla här. Där sätter vi inte ut då. Men 6 går i 17. Som vi ser 2 gånger. Då är 2 gånger 6 det är 12. Det kom vi på innan. Och mellan 12 och 17 är det 5. Men det fina är att 12:an kan vi sätta där. Så då. Dra bort den här. Och se att den 5:an vi får här var den 5:an som kom där. Nu ser man lite tydligare. Man behöver inte hålla reda på det i huvudet, utan man kan se det framför sig. Jag får ner en 9 och får 59. Det hade vi nyss, för det var den som var där. Och nu är den här. Vi ser att 6:an går ju inte riktigt 10 gånger, men väldigt nära. Alltså 9 gånger i där. Så. 9 gånger 6 är då 54. Den kommer här. Precis som innan. 9 minus 4 är 5. Och 5 minus 5 är 0. Nu är det den 5:an vi har, men nu syns den här istället. Och 54 som stod där kan synas här, för då kommer vi ner med 54 här. Och 6 i det här fallet går jämnt upp i 54. Alltså 9 gånger. 9 gånger 6, 54. Och när det har gått jämnt ut så blir det en nolla här. Allting går inte jämnt ut. Det skulle kunna fortsätta med decimaler om man finge fylla på med nollor. Men nu var det inte aktuellt. Utan 1794 delat med 6 är alltså 299. Jättefestligt tycker jag.